Filma igång. Jag måste bara filma Andreas. Andreas. Stäng av. Det ska. Vad fan, tror att du är Craig David? Visa att du är igång. Filma igång, Andreas, stäng av nu, vi ska gå och äta. Jalla. Aj, vad fan, är det så här man gör? Vänta. Vi ser. Vad heter du? Och sen så... Jag vill ha datahacker. Installerar du bottar? Japp. Men vad fan är det här? Fuck. Vad är det? Men nu ska jag prova. Vad ska du spela? Hennes. Med bottar? Ja, det kommer inte funka. Varför? Ropa på mig om det funkar.